Det är ju en avlång sak som man stoppar i munnen. Och det finns ett ordspråk som säger att jag ska lägga korven i brödet. Och det, det syftar på något helt annat. Så det ska ni inte säga imorgon när ni ska gå och beställa korv. Att det är kom, så får jag lägga min korv i ditt bröd och sånt. För det funkar inte. Och har ni hört den här sången? Varm korv, boogie. Annars så är korven... Det finns ju även mer, den lilla drickan. Vi plockar mycket, nu slutar vi för idag. Hej. Vill du något eller? Det är jävla jugge, vad fan ska du göra nu? Jag kommer skjuta dig, fattar du? Vill du någonting? Tillbaka till den där jugge.